I den här videon visas hur du kan studera Borgostads nya digitala planläggningsöversikt. Planläggningsöversikten hittar du i stadens karttjänst på webbsidan karta.borgo.fi. I högra övre hörnet på sidan kan du välja språk, alltså svenska, finska eller engelska. Planläggningsöversikten finns på svenska och finska. Från menyn kan du välja information och anvisningar för mera hjälp om hur karttjänsten används. Först öppnar du kartlagarmenyn från sidans vänstra kant. Planläggningsöversikten finns under rubriken Planläggning. Du kan öppna alla planläggningsprojekt genom att välja kryssrutan för ifrågavarande årtal. Planläggningsprojekten är uppdelade på 5 kartlager enligt stadsplaneringstema. Du kan visa eller gömma olika lager genom att använda kryssrutorna. På kartan förflyttar du dig genom att samtidigt hålla musknappen tryckt och röra på kursorn. Med rullmusen kan du förstora och förminska vyn. Du kan även använda plus- och minusknapparna i fönstrets högra övre hörn. I fönstrets vänstra övre hörn kan du exempelvis skymma eller mattera bakgrundskartan. Planläggningsprojektens avgränsningar är riktgivande. Därför kan man inte studera objekten närmare än på en given nivå. Uppgifter om ett planläggningsprojekt får du fram genom att välja projektområdet på karta. Om det är det område som du studerar finns flera projekt på varandra, öppnas en meny från vilken du kan välja det objekt som intresserar. Uppgifter om projektet öppnas på fönstrets högra sida. Längst ner bland informationen finns en länk till projektets egna nätsidor där det finns samlad information och tilläggsuppgifter om planeringen. Vi planerar den populäraste hemstaden.